är ju ett event i år från där som går ut på, det är inte riktiga fordon, förlåt, riktiga fordon, och det går ut på att, ja, som en vanlig conquest, men det kommer en röd cirkel som, när den är som minst, då, om man är i den då, då blir man uppäten av en stor orm eller mask, är det väl. Men för mer info kan ni titta på min förra video. Där jag gick igenom det. Så jag släppte igår. Ser den där cirkeln på kartan nu? Om man är mitt i den, det ska man inte vara. Inte bra. Det är stora raketer på den här. Ingen små potatis. Så ja. Den där toppen är jag lite rädd för dock. Ja, där kommer missilen. Det var ett skott här. Det var någon som skjuter på mig. Där. Shit, det kommer mycket här. Vilken hets. Oj. Där kom det. Ja, bakifrån. Sonic. Det är ganska cool. Den skjuter liksom inte genom pansar, utan den skjuter ju genom pansar, men den tar liksom, det är en ljudvåg som gör så att personalen i pansarvagnen dör. Jag vet inte var någon hörselskada eller något. Så den är ganska schysst. Men nu måste vi samla något hit, för annars har vi inte mycket spawn points att köra på. Så att, den är bra den här. Hoppas, eller jag har kört några gånger med den förut, men ja. Men jag är lite rädd för de här toptersarna. Om man inte är en sån där QAD, för då kan man skjuta mot dem. Undrar om det funkar att göra så här? Nej, det tror jag inte. Man kan ju prova, men... Där är den här. Kommer komma här. Hoppsan. Det var inte bra. Nej, det var inte bra. Åh, är vi helt kaputt nu? Jo, nej, vi samlar lite. Ja, då är det bara att börja om man säger så. Men vi kan väl köra med en annan passavagn. Här. CTT. Oh shit. Var kom den ifrån?
The army controls most of the strategic zones. So, kan vi rulla? Det ser inte så bra ut. Fast de har alla points. Men. Ska inte ge upp. Allt är möjligt. Eller inte precis allt om man ska vara PT, men ja. Mycket. Det där är ju så dumt, för jag vet ju ändå vad det är. Inte mer. Så ja. Inte så ja. QAD då. Heter den snabb. Riktigt snabb. Boss. Så, target destroyed. Boss. Prenumerera, kika in någon annan video, tumma gärna upp och kommentera gärna. Vi ses i en annan video.